Alexandersson på vänsterkanten. Får inte bollen i det läget. In istället till Keen. Mattias Svensson. Ishizaki 1-0 till Elfsborg och ingen flagga uppe. Men Det är ett oerhört vackert anfall som Elfsborg helt plötsligt får till. Ja, det fanns ingen AIK kvar helt plötsligt. Straffområdet helt bortspelade. Ja, men den löpningen som Ishizaki tar där är så viktig. Startar med Anders Svensson som stannar upp, slår in en boll centralt på ett mycket, på ett mycket bra sätt. Här kommer det. Han lägger ut till Mattias Svensson på en vägg, slår in till Ishizaki som har tagit den här löpningen som är genial. Och där har inte AIK någon försvarare helt enkelt. De tappar honom i den här löpningen. Och avslutet är ju också väldigt vackert. Och det känns ju rätt logiskt på något sätt att det är Ishizaki som gör det här målet. Som har varit väldigt aktiv. Jens pratade om honom innan matchen. Och det är väl bara att fortsätta prata om honom.